Lars Winnerbäck kommer till Leksand och Ejendals Arena fredag den 4 december. Biljetter till Lars Winnerbäck köper du på Ticknet och sedvanliga förköpsställen. Leksand mot AIK skulle bli en underhållande tillställning inför 5645 stycken personer i publiken i Ejendals Arena. Marcus Weinstock, numera back, ger hemmalaget en kalasinledning redan efter 25 sekunder. 1-0. Och det skulle bli ännu roligare. 2-0. Målskytt Patrik Karlsson på förarbete av Prästberg och Ollas. Ställningen efter första var just 2-0. I den andra fortsatte det roliga ett tag i alla fall. Erik Johansson slår in 3-0 och strax efter det kommer också 4-0. Ett underbart mål signerat Patrik Karlsson och Kenny Källström. Sen började det roliga för gästande AIK. Patrik Bergström och Daniel Bong gånger 2 målskyttar och 4-0. Helt plötsligt 4-3. En rysare inför sista perioden. Skotten så långt 23-25 AIK. Fortsättningen av matchen blir ännu mer dramatisk. Leksand försöker att hålla ifrån, men en straff gör att Rickard Gynge 12 minuter in i den tredje perioden kvitterar 4-4. Det blir en riktig rysare om matchen går till förlängning där hemmalaget får möjligheten i 5-3. Men det går inte. Matchen får avgöras på straffar. Där till slut leksingen Jesper Ollas avgör. Leksand vinner 5-4.